Jag brukar åka upp varje höst till de svenska eller norska fjällen och njuta av höstfärgerna. I år tänkte jag prova något annorlunda och bestämde mig för att vara ute 4 veckor och åka via Finland, upp genom hela Finland, upp till Nordkap och sen hem via Senja, Lofoten, Helgelandskusten i Norge och de svenska fjällen med bland annat Vildmarksvägen. Så att jag körde på Silja Lines färja, njöt av god mat, god dryck och underhållning på kvällen och vaknade dagen efter utvilad i Helsingfors. Då är jag på plats första dagen i Finland. Blev väl inte riktigt som jag hade tänkt mig. Igår när jag åkte så upptäckte jag att AC:n i bilen var trasig. Och idag har jag åkt runt till ett par Mercedes-verkstäder i Helsingfors. Jag kom med färjan på förmiddagen. Och på den andra fick jag napp, så att imorgon ska de se om de kan fixa AC:n. Så det blir en tid imorgon. De vill att jag lämnar bilen redan klockan 7 imorgon bitti, vilket är 6 svensk tid, och jag har en halvtimme, en timme att köra dit. Efter mycket letande hela dagen så hittar jag till slut en plats att stå på vid en sjö här några mil norr om Helsingfors. Men innan dess var jag runt på 5-6 olika ställen innan jag lyckades hitta något att stå, för att det var förbud för övernattning överallt. Men vi får se. Hoppas de får ordning på det imorgon. Efter en tidig morgon idag så är husbilen inlämnad på verkstaden, så får vi se hur det går. Under tiden så fick jag låna en hyrbil, så att nu åkte jag ut till en liten ö som ligger precis utanför centrum i Helsingfors som heter Förisön. Som man når via den här vackra gångbron som ni ser i bakgrunden. Fantastiskt fin ö. Tagit en lång promenad på den. Finns folkpark, utescener, kallbadhus, badstränder och en massa fin natur. Så att nu ska jag se vad jag ska fördriva resten av dagen med, medan jag väntar på besked om bilen. Det blev en båttur ut till Sveaborg, en gammal militärö som ligger 15 minuters båtresa från Helsingfors city. Så att jag går väl runt här, tittar på gamla byggnader, gamla stenar och annat och ser om jag kan hitta någonting att äta under dagen. Sen är det bara att vänta vidare på några besked angående hur det går med bilen. Sveaborg är en gammal militär anläggning, men idag så bor det lite drygt 800 personer på ön och det finns restauranger, kaféer, konstnärer och lite annat på ön. Så att rekommenderas åka ut dit. Vädret var fantastiskt första veckan i september, men det var 28 grader varmt. Så att efter att strosat runt här, ätit en god lunch, så ringde de lite senare och sa att bilen var klar, så att då hoppade jag på färjan tillbaks till Helsingfors igen.
Så där, äntligen ringde de på eftermiddagen och sa att bilen var färdig. Det visade sig vara ett läckage på AC-systemet och sen var det en reglerventil som var trasig. Men fantastisk hjälp av både Mercedes i Sverige och VO-bil i Helsingfors. Så att bilen är fixad, jag hämtade den. Nu har jag kört över till Borgå där jag tänker tillbringa natten. Var väl ingen vacker plats att stå på, men funktionellt. Jag är ganska trött efter en tidig morgon och en massa promenerande i Helsingfors. Men nu tar vi kväll och sen i morgon så kan vi börja resan på riktigt. Efter Borgå så fortsatte resan mot de finska sjölandskapen. Första biten gick genom ett område som heter Litveden och man förstår varför Finland kallas de 1000 sjöarnas land. Fantastiskt vackra vägar, enormt mycket små fina sjöar och underbar natur. Kvällen tillbringade vi Punkaharju Resort och insåg tyvärr efteråt att strax innan dess så ligger parallellt med den väg jag åker en av de kanske allra finaste vägarna i Finland. Men det får bli nästa gång och jag fick istället njuta av en kall öl på kvällen i värmen. Då har jag vänt uppåt och på väg norrut i Finland. Och gör ett kort stopp här i Savonlinna och tittar på deras borg eller fästning som ni ser här i bakgrunden. I övrigt har jag ingen speciell plan så att vi får se vart jag hamnar. Jag kom iväg ganska sent idag. När jag kom till campingen igår så var receptionen stängd. Så jag var tvungen att vänta tills de öppnade här på förmiddagen idag för att kunna betala. Och det var inte förrän klockan 10. Sen har det blivit i stort sett bara bilkörning förutom ett kort stopp i Savonlinna på förmiddagen. Det blev nästan 50 mil. Jag har tagit mig upp till Uleåborg. Där jag står vid en småbåtshamn nu som ligger vid havet. Jag hoppas jag kan stå här i natt. Jag har i alla fall inte sett några förbudsskyltar. Det är ganska krävande att köra bil i Finland. Det är otroligt mycket fartkameror. Jag har aldrig varit med om något liknande. Och det är inga varningar före dem heller som det är i Sverige. Så man får ha på helspänn hela tiden. Så att nu ska jag ta och laga lite mat och bara koppla av. Och sen hoppas jag att det blir lite mindre bilkörning och lite mer upplevelser imorgon istället.
Efter ett tag körande så närmade jag mig polcirkeln. Det brukar ju alltid vara ett ställe i olika länder där man försöker tjäna pengar på turisterna. Men finnarna har verkligen tagit ifrån tårna. Man har byggt en hel tomteby. Det är inte bara någon enstaka butik eller café utan en hel liten stad med tomtetema. Det blev ännu mer bisarrt med tanke på att det var strålande solsken och en 25-26 grader varmt ute. Så där, då har jag kommit upp till finska Lappland. Passerat polcirkeln är väl en 15 mil norr om Rovaniemi. Det märks redan att här är det betydligt mer höstfärger. Råkat ut för första regnet idag, kom en rejäl skur. Men det är fortfarande väldigt skönt ute. 22 grader, solsken till och från. Sätt de första renarna och hittar den här mysiga lilla campingen, så ligger vi en älv. Så att jag tar en tidig dag idag och tar en kopp kaffe och bara njuter av naturen. Resan fortsatte norrut upp mot norska gränsen och fantastiskt fina höstfärger. Hittade en jättemysig plats där jag stannade och ordnade lite lunch innan jag fortsatte vidare norrut. Ungefär 15 mil söder om gränsen mot Norge så hittar den här fina campingen där man står ganska högt upp med bilen med utsikt över älven nedanför. Fantastiskt fint väder och jag börjar förbereda mig för den sista etappen ut genom Finland vidare mot Norge. Sista dagen gick längs med Karasjokka älv som erbjöd helt fantastiska vyer. Nu lämnar jag Finland bakom mig och åker vidare mot Norge. Men det blir ett helt annat äventyr, så se till att
Prenumerera och följ mig på kanalen och häng med på nästa etapp i resan.